Nu så ska vi ägna oss åt något annat som vi verkligen behöver göra, det är att röra oss. För nya forskningsrön visar att en minuts rörelse mer om dagen, Maria, det gör skillnad för våra kroppar. Ja, men så är det. Därför, Laila Söderholm och Maj-Lis Helenius, välkomna hit. Och vi står upp, och det gör vi inte av en slump. Utan det är lite en tanke med det. Men till att börja med, Laila, du kom i kontakt med nya forskningsrön som ledde till den här boken, Smygträna, varje minut gör skillnad. Ja. Vad var det du upptäckte? Nej, jag var och lyssnade på en föreläsning där jag lyssnade på forskare som precis har gjort klart en stor studie som har pågått i väldigt många år i Sverige. Och där de just berättade från pilotstudien då vad de hade kommit fram till. Att så lite som en minuts rörelse gör skillnad. Och det är ganska häftigt, för jag har under väldigt många år själv hållit på med den här lilla rörelsen och tänkt att den har väldigt bra effekt. Och känner själv på min egen kropp också, sett andra människor att de får väldigt bra effekt när man lägger in det på det här sättet i vardagen. Mm. Och så här fick vi bevis på det, så jag kände bara att men äntligen. Och det låter ju nästan för bra för att vara sant, men vi tackar forskningen att den har kommit fram till det. Mm. Jag ska göra så här samtidigt. Vad blev du mest förvånad över vad gäller nya forskningen? För det pågår ju forskningsstudier på flera håll i världen. Mm. Ja, den här undersökningen från Skapis, den visade ju att vuxna sitter i snitt 9 timmar om dagen. Ja, helt otroligt. Och det är ju först nu på senare år som vi har fått riktigt skarpa metoder. Och att mäta hur mycket vi rör oss med en sån här accelerometer. För när folk får själva skatta och berätta, svara på våra frågor, hur mycket sitter du varje dag, då underskattar vi sittandet. Och väldigt mycket. Mm, och vi har väl en ganska skev självbild också. Vi tror ju att vi rör oss mycket mer än vad vi gör, eller hur? Det gör vi. Samma undersökning visade, och andra också, att minst 90% i Sverige av oss vuxna, sannolikt även barn, sitter för mycket och rör oss för lite. Det var faktiskt bara 7% som uppfyllde de rekommendationer vi har. Mm. Och i den här studien så var det 60% som fick uppskatta då, eller alla uppskattade hur mycket de rörde på sig i vardagen, och 60% trodde att de gjorde det enligt rekommendationerna. Mm. Men 7% visade sig vara som gjorde det. Så att vi överskattar hur mycket vi rör oss, och vi underskattar hur mycket vi sitter. Mm. Vad är det som är så positivt med den där lilla extra minuten? Vad kan den göra? Den kan göra otroligt mycket. Den påverkar energiomsättningen. Vi förbrukar fler kalorier. Det påverkar blodfetter, blodtryck. Det påverkar blodsockeromsättningen. Och muskelcellerna producerar en massa små proteiner som omedelbart sprids i kroppen med blodet. Vi blir piggare, vi blir gladare. Otroligt många olika hälsoeffekter. Vi lever längre också. Ja, det gör vi. Vi lever längre, och risken för alla kroniska sjukdomar minskar om vi är mer rörliga. Men vad är det då man kan göra under den där minuten eller den där kvarten? Eller vad, alltså, vad? Du brukar ju ha med dig kettlebells och sånt där. Liksom. Ja, precis. Men det har vi inte idag. Just det här att man tänker lite enklare än vad man kanske normalt gör. Att istället för att sitta, ställ dig upp och ta en paus. Eller låtsas att du tappar en penna och böj dig ner så att knäna får jobba lite och du får jobba med de här stora musklerna. Eller vi som står här. Nej, nu måste jag böja mig. Ja, det gör jag också. Ja, men vi som står här nu, vi kan bara på ett enkelt sätt pressa händerna mot bordet. Tror jag det får ni se. Pressa händerna mot bordet. Då känner ni att helt plötsligt aktiverar ni hela överkroppen, magen. Mm. Och nu när vi står här, och tänker att ni där hemma också kan göra. Spänn rumpan allt vad ni kan. Bara spänn rumpan. Det här är ett enkelt sätt att få igång musklerna utan att någon ser vad du gör. Nu måste ni jobba med ansiktet, för nu ser ni väldigt konstigt ut. Så det måste man också tänka på när man gör sådana här saker. Och nu släpper vi. Bra. Just de här små grejerna, och också att lära sig ta pauser. Sätt en klocka, en timer i mobilen, eller varje gång det kommer en viss låt, ställ dig upp och rör dig till den. Mm. Och verkligen att förstå att allt du gör räknas. Jag brukar räkna ihop på årsbasis. Om jag tar trappen varje dag dit jag ska, låt säga att mitt kontor ligger 2 trappor upp, då får jag ihop 5 minuters trapp per dag. Det blir 30 timmars trappträning per år. Mm. Det är galet mycket. Mm. Så att man liksom förstår att kokar man ihop det över ett längre perspektiv, så är det otroligt mycket. Mm. Maj-Lis, hur får du in vardagsträningen? Eller lite vardagsträningen, smygträningen kallar vi det. Ja, jag gör morgongympa varje morgon. Mm. Mm. Hur gör du då? Ja, jag börjar med att cykla 120 gånger. Ja, det var inte så mycket smygträning. Mm. Nej, jag knuffar på min man också. Ja, det är bra. Den där. Oh, jag kör. Nej, men alltså, det är precis som du säger, de 7 minuterna, det är en jätteskön start på dagen. Jag går alltid trappor. Jag gör precis vad du gjorde alldeles nyss. Mm. Blir jag sittande, och det blir man ju ofta i olika situationer, då gör jag en Kiruna ungefär en gång i halvtimmen. Alltså 10 knäböj. Det ser lite konstigt ut på restaurang och så. Men... Ja, men... Nej, men det finns mycket man kan göra.
Det kan man verkligen. Man kan tänka sig varje gång man går på toaletten att man faktiskt passar på att sätta sig ner 5 gånger innan man sätter sig ordentligt, till exempel. Eller om vi har ett bord som vi har här så kan man bara ställa sig och bara luta sig så här. Sen skulle jag faktiskt kunna köra lite armhävningar här. Mm. Just att man förstår att det här är inga stora saker. Det ser konstigt ut, men det går alltid att smyga undan. Mm. Och just att förstå att det här lilla har ett stort värde. Och just att bara kanske pressa ihop knäna och bara aktivera låren medan vi står här och pratar. Och då får man jobba med facet igen. Ja. Men Maj-Lis, det är ju ganska intressant ändå att, som du var inne på, att vi har så skev självbild, att vi tror att vi rör oss så mycket mer än vad vi gör. Vad beror det på, tror du? Jag tror att vi har fokuserat kanske lite väl mycket på träning och motion. Mm. Det är mycket lättare att komma ihåg att förra veckan så kom jag iväg 2 kvällar och träna. Och vad bra, då har jag gjort något för hälsan. Och det har man ju självklart. Ja. Men man glömmer de här stunderna emellan, då vi har blivit sittande. Vi sitter kanske mest i världen. På jobbet, på fritiden, när vi transporterar oss, i möten. Vi behöver inte gå och handla längre, behöver inte gå på posten. Mm. Vi hälsar inte på varandra på samma sätt som vi gjorde förr. Så det där har smugit sig på oss. Mm. Nu tänkte jag ta några steg här för att få lite smygträning. De här punkterna sammanfattar den här forskningen. Vill ni berätta lite mer vad det är faktiskt som vi måste förstå? Ja, alltså undersökningen som Leila berättar om och flera andra även på barn visar att vi sitter i snitt 9 timmar. Vissa sitter ännu mera. Bara 7% rör sig så mycket som vi borde. Det har kommit otroligt mycket ny forskning som visar att vi har underskattat vardagsrörelsen. Och precis som du säger, bara det här lilla påverkar hälsan och livslängden mer än vi trodde. Smygträning. Det är ju mycket lättare att få till det än att gå och träna en gång till. Mm. Och sen att man ska komma ihåg att varenda minut räknas. Tidigare så sa vi att man måste hålla på i 15 minuter. Ja. Det behöver inte vara 15 minuter, utan varenda enskild minut räknas. Ja, och det har du sagt så bra också, just det här, att det är som en knapp av och på. De här processerna vi pratade om, som de här proteinerna bland annat i blodet. Att det är som en knapp av och på. Mm. När man sätter sig ner... Ska jag grodopp tillbaka? Ja, men exakt. Och jag tror också att det är jätteviktigt för de kommande generationerna som är ännu mer stillasittande från början. Mm. Att vi lär oss, att vi utbildar oss. Mm. Ja, och nu lär det att 18-åriga män sitter mer än 80-åriga män och kvinnor. Ja. Precis. Ja, ta en promenad när du ska gå och handla istället för att ta bilen. Ja, absolut. Gå som du sa i trappor istället för att ta hissen. Exakt. Det finns ju massa sådana grejer. Bara, sitter du och jobbar, gå varv runt huset och jobbar. Ja. Bara en snabbis. Ja. Och Nyhetsmorgon finns ju på TV4 Play i telefonen. Så du kan ta en promenad redan nu om du vill där hemma. Ja, och vi är ju ständigt rörelse. Från soffan och hit och sen till köket. Det känns Men det var tack grymt. Tack för att ni kom hit och lyfter vikten av smygträningen. Ja. Tack.